Som vi har pratat om innan, och det är faktiskt ganska givet egentligen också, att när man lånar ut någonting till någon annan, det kan vara pengar, det kan vara en cykel, det kan vara vad som helst, så tar man en viss risk. Pengarna, man riskerar att inte få tillbaka dem. Det är ju den yttersta risken med det. Cykeln, ja, man riskerar att få tillbaka den i ett sämre skick än vad man lånade ut den, eller inte alls, exempelvis. Och nu pratar vi ju att låna pengar här, så då är det framförallt den typen av säkerhet som vi kommer att prata om också. Och då ska vi titta på tre olika typer av säkerheter. Det första vi ska titta på är borgensåtaganden, eller det vi till vardags kallar för borgen. Och vi ska titta på pant i lös egendom och pant i fast egendom. Så det kommer några slides här till alldeles strax som ni kan kolla på om de här sakerna. Och sen så som sagt kommer vi avsluta med konkurs lite längre fram också.